ambulanshelikopter. Håkan, du håller på att leta fram lite passande musik. Jag ska se vad jag hittar. Totalt så finns det ungefär 1000 flygande Bell 747-or i världen. I Sverige så har vi 3 i flygskick. Den tillverkades i 20 olika modeller. Och det som är lite speciellt med den här är att huvudrotorn är av trä. Den har en metallkärna, men sen så är själva höljet i trä. Motorn är på 160 hästkrafter. Den är väldigt omtyckt av alla som har provat den, för att den är relativt enkel att flyga. Den är stabil. Den har Svenska Direktflyg alltså, som är ett av de större flygbolagen sett till antal flygplan i Skandinavien. Och flottan består av 9 flygplan av just den här typen, Jetstream 32 och Dornier 328. Om man inte har någon drivning på rotorn så faller man lite grann när man hovrar, om det inte är vind. Men den kan inte ståla, så att man sjunker istället. Ja, en helikopter, den har ju drivning på sin rotor som sitter på ovansidan. Och en gyrokopter. Den ser ju lite rolig ut, alltså det är... Titta här, den kommer in. En kompis till mig, han är lite elakt sagt att det ser ut som man ser här, går han ner och tar fart. Det blir en roll. Positiva G, det är ganska skönt faktiskt, men negativa G. Ja, få flygplan är väl så välkända och... Dagtiden var för farligt. Men efter att Mustangen kom in i bilden så kom man med en familj av den här typen. Ja, det är helt otroligt att vi här i Sverige får ha en alldeles egen Spitfire i vårt flygtrum. Och det ska vi tacka Biltema för. Ja. Nu blir det lite läskigt här. Alltså en av de här katterna som var här. Okej, nu kommer den första förbiflygningen. Vinka till katterna. Då blir det nog ett pådrag med hög effekt alldeles strax. Då kommer ni att ha nytta av att ha fingrarna i öronen. Varsågod. Den första versionen hade bara 1 km i timmen.
Den här maskinen finns ett antal olika motorvarianter. Har du koll på vilka motorer som sitter i den?